om jag inte fel, världens fjärde eller Europas största och världens fjärde fabriken. Det är lite tråkigt att höra att de ska lägga ner. Okej. Men jag vet inte hur det kommer bli. Det har jag ingenting för det, alltså kan någon lösning eller någon fundering på det. Du får önska stort tack för att du ställde upp intervjun. Tack själva. Då är vi utanför Café Pratkvarnen i Forum, höll jag på att säga, men uppe i Kvarnsveden. Och vi ska få prata med Annika. Kan du säga ditt fulla namn, Annika? Annika Gustafsson heter jag. Och vad var dina tankar när du fick veta att Kvarnsvedens pappersbruk skulle stängas? Ja, jag blev lite förvånad, eller mycket förvånad. Det är ju så att man har ju levt här hela sitt liv och Kvarnsvedens pappersbruk hör ihop med Kvarnsveden. Och ja, det kändes lite konstigt faktiskt. Det gjorde det. Och så tänkte man på alla de som blev arbetslösa. Ja. Så. Och sen längre fram, då tänkte jag ju på att ja, då kommer väl värmen att höjas här, värmeavgiften. Eftersom Åring Energi tar mycket värme ifrån överskottsvärmen på Kvarnsvedens pappersbruk. Alltså just nu så känner jag ingen som jobbar där. Jo, det gör jag faktiskt. Här är en som sitter bredvid mig här. Hennes son jobbar där. Så han blir arbetslös. Så sådana tänker man ju på. Hur går det i familjen? Och hur ska det liksom bli i fortsättningen här? Vad tror du kommer hända i fortsättningen då? Ja, vad man hoppas på det är ju att de kan bygga upp en annan industri där som kan vara i lokalerna. Det är ju egentligen inte så många år sedan de byggde nytt här. Men senaste pappersmaskinen. Så det, ja. Och jag jobbade ju i skolan förut här, Kvarnsvedens skola. Och då var det ju väldigt många elever som hade sina föräldrar som jobbade där. Och vi hade samarbete med dem när det gällde teknik och naturorientering hade vi. Så vi var ner dit på studiebesök och vi hade pappersmassa som vi gjorde hemgjort papper utav. Eleverna fick göra, det var väldigt skojigt. Så de, ja, det blir att fattas någonting här. Det blir det. Tusen tack för intervjun. Ja. Vi kommer nu att intervjua Mikael Dahlman. Vi står här vid Kvarnforsplan i Kvarnsveden. Vad var din reaktion när du fick höra att Kvarnsvedens pappersbruk skulle läggas ner? Ja, det var två reaktioner. Först och främst så var det ju inte helt oväntat egentligen. Men sen så är det ju naturligtvis, det känns ju tråkigt för det påverkar så många här i Kvarnsveden, men även i Borlänge och nejderna runt omkring. Så att man blir lite ledsen, tycker jag. Arbetar du på Kvarnsvedens pappersbruk? Nej, det gör jag inte. Men jag jobbar ju inom tågbranschen och vi kör ju gods till och från Kvarnsvedens pappersbruk. Så att det påverkar oss också, alltså i min bransch. Så ja, vi får väl se hur det blir, men att det påverkar, det gör det, helt klart. Är det någon oro du känner liksom för industrierna i Sverige och Borlänge och Dalarna? Ja, nu kan man ha en lång utläggning, men alltså, det är klart att det finns en oro. Jag känner ibland att de som leder industrin inte så mycket tänker på just företaget utan mer på sitt eget varumärke, så att säga. Och det tycker jag man märker ibland att det kommer in nya ledningar, de har sitt entourage med sig, de kör sin grej. Sen är det är nästan som proffsspelare. Nu tar vi in den här. Nej, det där funkar inte. Nu tar vi in den där. Nu vill vi ha den här inriktningen. Nu tar vi in den där. Så upplever jag det. Hur tror du att framtiden ser ut då för Kvarnsveden?
Jag har faktiskt inte lagt någon större tanke på det egentligen. Jag tänker så här att det har ju varit nu under 10-årsperiod ganska mycket villor som har byggts och sådär. Man har byggt ett nytt hyresbostadsområde också. Så att samtidigt som det har flyttat hit folk så känns det här jättetråkigt att nu försvinner KP. Kommer det få några följder? Kommer folk att flytta härifrån? Har de flyttat hit för att jobba på KP? Ja, jag vet inte. Var det svar på din fråga då? Eller frågar du något annat? Jag tänker att vi stannar där. Tack Micke. Tack. Hej och varmt välkomna till Vänsterpartiet och det här samtalet som vi har valt att kalla Bruksorten och den ekonomiska demokratin. Så räddar vi de viktiga industrijobben. Och idag befinner vi oss i Kvarnsveden utanför Borlänge på det som är Gamla Folkets hus. Numera heter det Forum Kvarnsveden. Och det är ju alls ingen slump att vi väljer att vara just här när vi pratar om bruksortens framtid. För att den 20 april i år så slog ju blixten ner, kan man säga, symboliskt talat här i Kvarnsveden. Då meddelade bolaget Stora Enso att man ville lägga ner det 120 år gamla pappersbruket här. Och 440 personer riskerar att mista sina jobb, men det här är ju någonting som naturligtvis drabbar hela orten, hela bygden. Och det är vad vi ska prata om här idag, vad som händer i Kvarnsveden, hur det här påverkar alla som bor och lever här. Och hur det här också påverkar, inte bara det här beslutet, men hur svensk bruksort överhuvudtaget mår 2021. Och hur ser det ut med maktbalansen mellan ägare, bolagsledningar och facket? Och hur 17 gör vi för att få tillbaka hopp och framtidstro och för att bruksorten ska tas i bruk igen? Hur räddar vi industrijobben? Och nu ska jag välkomna mina gäster som ska prata om det här. Här närmast mig sitter Anders Pettersson från Kvarnsvedens pappersbruk, ordförande i Pappers avdelning 50. Så, välkommen Anders. Och sen har vi Ida Friberg som är vår Vänsterpartiets ordförande för distriktet. Ida, du kommer från Borlänge. Ja, precis. Men du har en lång brukserfarenhet också. Eller hur? Du är uppväxt, du är född här men uppväxt i Österbybruk, norra Uppland. Det stämmer. Med granne med Dannemora gruva. Och sen bor du nu dessutom i Ludvika. Ja, där just så. Där vi har ABB. Välkommen du också, Ida. Och sen har vi då mitt emot mig, Birger Lahti, som är Vänsterpartiets talesperson både för näringspolitiken och landsbygden. Stämmer. Och du, Birger, du kommer från Pajala. Jajamän. Bra att ha mycket, ja. Ja, precis. Kommer från Pajala, en liten by, 6,5 mil norr om Pajala. Ja. Och jag måste givetvis säga namnet så att alla hör. Karnevara, det klingar finst och det stämmer. Ja, och du, när vi satt och försnackade lite här så sa du att när du var barn, då hade du 3 affärer på cykelavstånd. Ja, det stämmer. Hur långt är det nu till när du ska handla mjölk? Jag kunde cykla till 3 affärer. I och för sig en så var jag tvungen att ta båten över till finska sidan eftersom det är nära gränsen till Finland. Men jag kunde cykla till dem. Så idag är det ju antingen ta 6,5 mil till Pajala eller 4 mil norrut för att bara handla mjölk. Ja. Vad säger du, Anders? Har du någon sån där minne av liksom hur utvecklingen har sett ut? Ja, jag kan ju säga jag bor ju en bit utanför Borlänge. Repäcken heter det då. Och det var ju, när du pratade om det med affär, vi hade ju en affär där också, fast det är 5 kilometer från centrum. Det var ju en konsumaffär, sen har vi haft en liten närbutik också. Sen hade vi faktiskt järnvägen, eller ja, den går förbi fortfarande. Repäcken var ju som en knutpunkt, det är det som är mellan Öster- och Västerdalas banan. Byte precis där. Så jag kunde, när jag var liten kunde jag gå på tåget där för att åka in till stan. Så det är väl det som är, det är ju som sagt 5 kilometer från Borlänge. Och det har ju, nu finns det ingen affär. Det finns ingen skola heller som fanns då när jag var
vi har tagit över som bystuga istället där då. Så det finns ju kvar på sätt och vis då. Att den här samhällsutvecklingen, det är den vi ska gripa oss an med idag. Ska vi säga någonting också om den här platsen som vi är på idag? För då har vi ju gått och stört oss på och retat oss på här innan också vi, Birger och jag, som inte har varit här förut. Att det här var ju då en Folkets husförening som drev till för, tror jag, 15 år sedan. Och nu är då Forum Kvarnsveden, och det har stått helt stängt alltså i 4 år. Och vi hörde just här av fotografen Micke att när han var liten så då var det bio här och skolavslutningar och sådär. Det blir lite sorglig inledning på vårt samtal, men alltså, man ska ju våga ta sig an samhällsproblem också. Men Anders, ska vi börja med en liten runda? Vad gjorde ni och hur kände ni när ni först fick det här beskedet från bolagsledningen på Stora Enso? Hur gick det, vad var du någonstans, Anders? Ja, eftersom jag då är ordförande för avdelningen, så faktiskt den 20 april där, så 6:30 på morgonen när jag gått upp och ätit frukost, då var det så att då ringde personalchefen och sa kalla till en MBL-förhandling 8:00. Så det var ingenting som vi visste i förväg på något vis, utan 1,5 timmar senare då skulle vi ha en MBL-förhandling. Så jag fick ju ringa runt till mina förhandlingsgruppen då. Sen kom vi ner till bruket och in där 8:00. Det var Securitas-vakter och sånt där då. Mm. Och sen var ju koncernchefen där också då. Och då förstod vi att någonting allvarligt var på gång. Men vi tänkte väl då, ja, kanske det är så att man kommer stoppa ner en maskin då. Det var väl liksom det. För den största maskinen, den är byggd 2004. Och det är världens största magasinspappersmaskin. Så att det fanns ju inte på kartan att det skulle bli. Sen då, ja, 7:55 då släpptes bomben av koncernchefen Annika Breske att vi ska lägga ner hela bruket. Så det kunde man inte ta till sig då. Nej. Det är vi som första. Alltså, vi ska återkomma till dig och förhandlingarna. Ida, kommer du ihåg vad var du och vad tänkte du när du fick höra det här? Jag läste det på nätet och min första tanke var väl att jag arbetar ju här i Borlänge. Jag tänkte på mina kollegor som bor här och deras familjer. Och jag tänkte på att det är så himla många som kommer påverkas av det här, för att det är ju inte bara de som jobbar på den verksamheten som ska läggas ner, utan det är ju alla som jobbar i verksamheter runt omkring, som transporter och sånt, men även butiker och företag som lever av att det finns människor som jobbar här. Mm. Och Birger, vad tänkte du? Nej, jag kommer inte ihåg exakt var jag var, men jag lyssnar på alla nyheter varje morgon. Jag tar en sån där kedja som jag går igenom så att jag har allt koll på. Det var då det kom fram. Och det är klart att då känner man det här med, precis som Ida inne på, att det är inte bara de som jobbar på bruket som, om det här blir verklighet, som man drabbas. För det är ju familjer som har byggt upp sin existens på att de som jobbar på bruket, de har hyfsade löner och de klarar sig bra. Att det kommer att spä på mycket, mycket mer än det man tror, bara de som jobbar där. Så, och sen tänkte jag för mig själv att ja, det är en utveckling givetvis, om det skulle bara handla om tidningspapper, den minskar. Men att vi jobbar med naturresurser som är så förnybara, det måste finnas något annat att göra med de flödena så att vi inte tappar den kompetensen och den logistiken som finns till bruket. Där jag börjar på en gång spinna, att vad kan man göra annat om det skulle vara det, att det saknas en marknad för den sortens produkter som man tillverkar. Anders, vi går tillbaka till dig. Det här beskedet nu, jag citerar vdn då i pressmeddelandet. Dessvärre innebär detta nedstängning av olönsamma tillgångar. Det här ordet olönsamma, alltså, hur stämmer det överens med din, alltså, vad innebär det här? Är pappersbruket olönsamt? Företaget går väl med vinst ändå? Ja, företaget Stora Enso går ju med en rejäl vinst, för vi har ju flera olika divisioner. Vi tillhör ju tryckpapper, men man har ju kartong och massa, sågverk, förpackningsmaterial. Så det är ju väldigt goda vinster på de delarna. Sen just med tryckpapper, vi gör ju magasinspapper då, som man säger. Det är ju
tidningspapper, det slutade vi med 2013, för vi la ner en maskin då, så då gick man ifrån tidningspapper. Men på grund av covid också har gjort att, eftersom vi exporterar 75-80% av det hela, så då har vi ju fått betydligt mindre att kunna sälja till, ja, Europa, Tyskland. Så att därför är det ju ett läge där det, då just nu så är det ju ett sämre läge. Så att det är ju, men mitt under covid, vi har ju faktiskt också, vi var korttidspermitterade mellan 20-40% under förra året också. Så då fick ju, ja, företaget fick ju betalt av staten då, och även de anställda bidrog med mellan, ja, 4-6% av sin lön. Frågan måste ju ställas, ja, angående rimligheten i den här, så att säga, snäva marknadslogiken. Alla kan ju svara på det. Är det rimligt att ett bolag ensidigt kan lägga ner ett företag som drabbar hela orter på det här sättet? Vad säger ni? Anders, först du gör det. Jag börjar. Jag tycker det är ju verkligen märkligt. Det här är ju ett av de modernaste pappersbruk som finns i världen egentligen. 2004 byggdes den nya maskin, och det var världens största magasinspappersmaskin då. Och sen just det här när det är en global koncern, alltså man har olika ben att stå på. Vissa tider är det någon som går bättre och andra tider så är det andra delar. Vi har, tidigare så var det faktiskt, ja, mellan 75-80% av själva vinsten som kom till Stora Enso kom då från tryckpappersdivision. Men med den här förändringen som blir nu, om det nedläggningen går i lås då enligt deras sätt, då är vi nere på 10% av vinsten kommer från tryckpappersdelen. Men fortfarande är det en viktig del i det hela, för det kommer ju att ske nedgångar inom andra ställen också. Men det, här försöker man nu, det är lite kvartalskapitalism som jag tycker det handlar om. Här är det få största möjliga vinst på största eller kortast möjliga tid. Så det är ju en väldigt, det känns märkligt. Det har ju blivit så mer och mer. Ida? Ja, nej, men jag tänker att även om företaget kommer ju förstås inte att, företaget kan ju naturligtvis inte gå back eller förlora pengar på verksamheten när den väl har lagts ner. Men det betyder ju inte att kostnaderna försvinner. Det betyder ju bara att massa kostnader förs över på samhället. Och det tycker jag att man ska ta med i beräkningen. Ja, det är ju lite grann som Anders beskriver, att de här stora koncernerna, de har dragit in pengar via det här bruket en lång tid. Och när man tittar på korta perspektiv, som man är inne på, kvartalet och sen började vika ner, och covid-pandemin har pågått sedan, ja, december 19 eller början av 2012, och idag så säger man att det har påverkan. Man vet ju inte alls hur det kommer att svänga tillbaks, när kommer det, men man tar inte ansvar, samhällsansvar, på det sättet som man förväntar sig av en koncern som har fått bra hjälp och lojala medarbetare. Men så fort det blir att nu tjänar man inte så mycket på så kort tid som man vill, då har man ingen värde och ansvar. Där stannar det. Men jag hoppas att de förstår att de här, som jag nämnde tidigare, flödet av råvara, logistiken finns där, know-how finns där, att man ser till vad kan man göra istället om det ska vara så att det inte vänder och att man inte får kunder som köper det som man producerar på stället. Så jag hoppas verkligen att man tänker till. Anders, du sitter ju nu, du kom precis från förhandlingarna med företaget. Hur går det? Ja, vi håller på och kämpar och försöker få till, alltså vi har tog in en sån arbetstagarkonsult, för han ska ju som objektivt titta på det hela. Och vi har ju fått resultatet från den och gått igenom den, och vi håller ju på nu med företag och gå igenom den. Men han har ju också, lika som dem, alltså kommit fram till att oförändrad verksamhet, det kan vi ju inte ha. Men precis som han sa här, att man kan göra andra grejer. Och vi har faktiskt, om betonade koncernchefen också, Annika Breska, att vi har ju en väldigt duktig personal och lojal och innovativ. Vi har tagit fram, gjort vissa
kartongprodukter har vi gjort utan att investera någonting. Vi har tagit fram det och sen även ett papper som man har, man på åkrarna på våren, så då lägger man ut plast för att skydda mot frosten. Och vi har ju gjort ett papper som man ska ta istället, som vi har svartbelagt för att kunna, ja, för att hålla borta frosten. Och den kan man ju bara plöja ner sen. Plast är ju inget bra i naturen och det är minskning av det. Men vad är era krav ifrån papperssidan? Ja, att man då verkligen får till, om det nu inte är i Stora Ensos regi, så är det andra intressenter. Man säger ju från Stora Enso att jo, det finns andra intressenter för viss verksamhet, men man har inte presenterat någonting för oss om det, utan säger bara att det finns, men först måste vi bli klara med förhandlingarna. Och vi tycker att det är en väldigt viktig del att vi blir delaktiga i den processen, för då ser vi att vi pratar om 440 personer. Om det nu är så att en viss verksamhet blir kvar, ja, då kommer det minska det antalet som får gå hem. Så det är ju väldigt viktigt att vi blir involverade, men vi får inte möjlighet att, vi försöker att dra ur dem det, men de vill inte säga någonting om det. Hur är förhållandet till kommunen också? En sak som du berättade för mig förut är ju att kommunen är inblandad också så tillvida att en del av värmen, eller 40% av värmen i Borlänge, kommer ifrån en panna på bruket. Ja. Så att, vad händer då om man skulle stänga ner? Det är ju så, i samband 2004 byggdes ju den sista maskin då, PM12. Och före det så då investerar man i en panna som vi kallar för panna 8. Och den behövdes ju för verksamheten där, men samtidigt blir det ju man får ut mycket mer av det hela. Så just som du säger, 40% av fjärrvärmen kommer från det, och det kan man inte stoppa ner nu. Gör man det så kommer folk att frysa. Så det är ju någonting som det kommer ju inte att ske heller, det är jag helt övertygad om. Men sen om det nu blir, om Borlänge Energi ska ta över den, men jag vet inte, men jag tror väl mer på att, eftersom de vill ju inte sälja sajten Stora Enso heller, utan de kommer ju ha den kvar, men de kommer inte ha någon tillverkning. Men vi måste ju värma upp och se till att inte förstöra grejerna. Mm. Så de kommer troligen att ha det kvar i egen energi, och då skapar ju det sysselsättning i den biten. Men sen får vi elda i pannan, så när vi får in stockarna och barkar dem, då får man barken, använder man att elda i pannan. Mm. Så det är ju en produkt som kommer med när man gör då massa och flis då. Och det, hur är reaktionen om man skulle säga, alltså, bland dina arbetskamrater, men även här i Kvarnsveden, är folk mest förbannade, mest uppgivna, mest, vad är den dominerande känslan liksom? Från början så var det väl i chock, precis som du sa, det är en blixt från klar himmel. Sen har man ju som börjat på att tänka till lite, eller ja. Så än så länge det känns som att man tror att det kan bli någonting, att det blir oförändrat, det har man ju förstått att det inte blir. Men man har känslan, för vi har ju faktiskt, vi slår rekord här i produktion, och vi har full körning nu, och fast vi har haft covid så har vi ju lyckats hålla igång produktion hela tiden. Det är verkligen, folk ställer upp, man har gjort det, och det visar ju som lojala medarbetare, och det är väl det som man, här måste man verkligen göra. Stora Enso säger att de ska vända på varje sten för att få en bra lösning på något vis i det hela. Och det är ju det som är viktigt. Vi kämpar på. Jag tror att det är lite olika. Vissa kanske har gett upp, men det är väl, än så länge håller vi på att förhandla och försöker få till någonting. Mm. Och vi har ju bra stöd både från kommun och sen alla andra facken också runt om i hela Gävle-Dala-region. Ida, vad säger du? Hur är stämningen på byn så att säga? Vad säger folk och vad är känslan liksom? Ja, men jag känner ju igen det som Anders sa liksom, att först var det ju verkligen en chock. Folk var väldigt ledsna och oroliga. Och nu finns det väl en ändå försiktig framtidstro och lite hopp, som jag verkligen hoppas att det kommer förverkligas, att det kommer någonting annat, att det blir någonting annat. För annars så kommer det ju drabba så himla många. Det kommer ju bli ett så himla stort slag för både Borlänge men även hela regionen. För det här är en så stor arbetsplats och det är så många som är beroende av den. Så jag hoppas verkligen att det här försiktiga hoppet man ändå märker av nu, att det
snackas det någonting om stödaktioner och så. Nu har vi, vi skulle haft med oss en person från SSAB också, men orten Borlänges andra stora arbetsgivare. Ja, som jag har sagt, det har varit de andra facken då. Ja, de andra facken har ju då hört av sig, och sen har det varit några artiklar i tidningen också, stöd där man anser att Stora Enso ska ta sitt ansvar. Man har funnits i, ja, 121 år är det igen, nu som det har funnits. Så att det är ju även politiskt också. Man är ju i Borlänge, så är man ju enade. Alla politiska partier har ju som samma inställning, och det, jag menar, det är ju, man pratar ju om 3-4 gånger fler än vad som blir drabbade här, som kommer att bli drabbade av det hela. Även på centralt politiskt håll också. Ja, och fackligt håll också. Så att vi känner ju stöd. Men samtidigt är det ju svårt. Vad kan man göra i det hela? Mm. Vi har ju fortfarande, vi tror ju på att det går att få till någon sorts verksamhet och att det finns intressenter. Det är ju väldigt viktigt att man verkligen går till botten med det hela. Tänk på det här med att basindustrin ändå står för nästan vart tionde jobb i Sverige fortfarande. Men tror ni att det är bilden för gemene man? Ofta så sägs det ju, så att säga, eller man beskriver svensk industri som att det är någonting som är förlegat och passé, och att nu för tiden jobbar alla bara inom service eller finans eller som IT-tekniker och så vidare. Den här bilden av att liksom det knappt är någon folk som jobbar inom industrin, känner ni igen den, eller? Ja, Ida? Absolut. Absolut. Det är, så är det. Det hörs inte tillräckligt mycket om den här typen av arbetsplatser, tycker jag. Det är ju kanske inte det som man läser dem och ser dem i media och som lyfts fram som drömjobb och så av unga människor och så, men jobben finns ju. Birger? Ja, nej, jag håller med, och den här bilden som har målats upp att man tror att samhället snurrar runt med hjälp av att man byter tjänster. Ja. Den bilden måste man förstå och sudda ut, därför att de här naturresurserna som vi pratar om, för jag brukar säga sådana här riktiga resurser, det det vi äter och det som växer och finns som vi använder. Men att byta tjänster, de finns där därför att det finns en basindustri i botten som gör att man kan hålla på med sånt där. Så det är jätteviktigt att vi får verkligen förståelse i samhället hur viktig basindustrin är. Och som jag har sagt nu flera gånger, det här att man jobbar med förnybart råmaterial på bruket, som man kan använda till så mycket som kommer att behövas i den här omställningen. Och då inte se möjligheter istället för att... För det kommer inte bara om det ska bli en total nedläggning. Så är jag övertygad om att den här framtidstron, att tro att det inte spär på, den är viktig. Den är viktig. Man säger ju att om det är någon som törs investera, man gör så att man tror på det vi håller på med. Vi har bra naturresurser i Sverige. Det kommer att spä på andra näringsgrenar också, övertygad om sig. Så det är jätteviktigt att man får till någonting. Fast det skulle bli en nedläggning, precis som Anders inne på, att det inte är samma sak som man gör. Och då skulle det vara att det behövs riskkapital som skulle vara nära till hands om det är någon som har idé. För det är så mycket som vi kommer att behöva i omställningen, och där är faktiskt de här gröna resurserna en del av lösningen. Mm. Inom SSAB då, om vi tänker det, ortens andra arbetsgivare, där har man, är det ju mycket diskussion kring den här hybridanläggningen och det här tekniksprånget att producera fossilfritt. Men hur ser det ut, så att säga, inom det här med papper och pappersbruk? Jag tar först när jag har micken här, så ja, det är ju jättehäftigt att vi har i alla fall i Sverige en industri som är på banan, och de vill göra omställningen. Och stålindustrin, jag är jättestolt över att de har tagit steget, men då behövs det inte bara det, att vi behöver givetvis jättemycket elenergi och förhoppningsvis förnybart i alla fall, så att de kan sälja sin produkt som grön och helt fossilfri eller utsläppsfri. Men då behövs det andra saker också när man pratar om man ska gå ifrån fossila bränslen. Och som jag sa, biomassan, den kan användas till flytande eller gasformiga bränslen. De kommer att vara lika viktiga i omställningen.
som att man gör stålet som blir fossilfritt. Så det är en del av det. Jag tycker den är superviktig och jag tycker det är häftigt att Sverige är på banan, för den kommer att slå världen med häpnad när den är färdig. Ida, vad säger du med din långa erfarenhet av att växa upp i bruksorter? Alltså Borlänge, sen Österbybruk och nu är du Ludvika, och vi pratade lite innan här om Grängesberg. Ja. Vad har du för bild därifrån att dela med oss? Ja, men det är ju det jag kanske ser för mig i mina mindre optimistiska stunder när jag tänker på det som händer i Borlänge nu. Då tänker jag på hur det ser ut i min hemkommun Ludvika i Grängesberg. Där var ju hela samhället uppbyggt kring gruvdriften. Och det var ju kommunens centralort. Den blomstrade. Man hade planer på att bygga en spårväg där. Men sen gick ju gruvnäringen... När var det här ungefär i tid? Jag kan ju inte de här siffrorna alls så bra. Jag var ju inte med då. Jag flyttade ju hit först på 90-talet. Så jag kan inte riktigt de bitarna. Men det är ändå en utveckling så att säga, som ligger inom tidsmässigt räckhåll så att säga. Det är inte så himla, det har gått fort. Nej, det är ju inte flera hundra år sedan. Så är det ju inte, utan det har gått fort. Det har gått jättefort från att vara liksom den blomstrande centralorten i kommunen till att vara en utflyttningsort. Det är jättesynd. Mm. Och du beskrev också den här allvarliga sociala problematiken som kan uppstå så att säga på, när en ort blir övergiven på det sättet. Ja, men så är det ju. För att en ort där det har funnits arbetstillfällen, när de arbetstillfällena försvinner, det leder ju till att, jag menar, det blir en sån pessimism och många människor funderar ju på vad är det för fel på samhället, och tyvärr så är det ju väldigt lätt att man börjar vända sig till enkla lösningarna då, att man tittar på de här högerextrema krafterna som vi har. Och det är just det tänket breder ut sig. Att det politiskt blir då så att säga, så att folk börjar rösta på SD i de områdena. Ja, precis, det ser vi. Jag tror att man känner sig väldigt sviken av samhället på sådana orter, det tror jag. Så att det är ju ett vägskäl kan man säga, som ett samhälle som nu då Kvarnsveden också kanske står inför. Så att säga att den här viljan att istället att engagera sig fackligt politiskt liksom, om det ska öka eller minska så att säga i ett sånt här kanske historiskt liksom läge som vi befinner oss i nu. Vad tror du, Anders? Jo, först tänkte jag bara säga just det med fossilfritt. Vi är nästan fossilfria i Kvarnsveden. Mm. Så det är, sen finns det ett bruk i Fors utanför Avesta som är fossilfria också. Så att vi har ju kommit väldigt långt då inom pappers- och massaindustrin just med den biten. Men sen är det just det här att engagera sig fackligt och politiskt. Det har ju blivit svårare att få folk att engagera sig. Det ser vi även fackligt att det inte är lika som tidigare. Och ändå är väl organisationsgraden hög i Pappers? Vi har ju 98% organisationsgrad. Det är ju världens... Men du menar folk är passiva medlemmar? Ja, man förlitar sig på. Eller om de kanske tycker vi gör ett sånt bra jobb, vi som håller på dem. Men det behövs ju fler som engagerar sig. Mm. Det ser jag ju från skillnaden. När jag började jobba 79, det var ju betydligt fler som verkligen... Jag var engagerad fackligt och även politiskt. Jag hade just en sån fråga att vi skulle titta lite tillbaka i tiden på typ 70-talet som ofta brukar lyftas fram som en sån här engagerad. Det var mycket strejker, man satte tryck. Vad är skillnaden? Vad är det som har hänt sedan dess? Varför blir det typ inte strejk på Kvarnsvedens bruk nu? Ja, för om vi tar den saken först så är det ju så att eftersom man säger man vill lägga ner... Och det är en överkapacitet på papper. Så då läget och strejka, det gynnar inte själva verksamheten. Utan vi vill ju visa att här finns det personal, medarbetare som verkligen ställer upp för att tillverka det hela. Så det har ju blivit annorlunda. Det var ju fler, om man säger strejker, längre tillbaka. Jag har själv varit med om både vildstrejk och... rätt strejk kan man säga, men det var på 80-talet så att det har ju, men det har blivit mer och mer att man tänker det här löser de på annat vis. Men det händer ju inte. Nej, det snart så börjar på att komma till lägen när,
det måste ske något radikalt, det är helt klart. Jag blir mer det här sköter själv och skit i andra, den filosofin, och det är ju ingen framtid. Hur ser ni på det här, Ida och Birger, alltså med den här så att säga kampviljan och vilket håll det går åt så att säga? Alltså jag tror att många känner sig lite maktlösa. Just eftersom arbetskraft idag, liksom, de konkurrerar ju, man konkurrerar ju på en global marknad. Och det är klart att ifall arbetskraften just här krånglar och bråkar, ja men då är det så lätt att flytta någon annanstans för verksamheter. Så att jag tror att det bidrar till att människor inte riktigt känner att de kan påverka på samma sätt. Ja, och sen är det att vi har fått en situation på de här stora arbetsplatserna. Det är inte som det var på 70-talet att 95% av styrkan som gick på golvet var anställda av företaget. Idag så har du bemanningsföretag, du har andra företag som och underentreprenörer. Du får inte samma kraft. Det blir svårt. Och man har ju riggat upp det där. Man har ju riggat upp för att inte ska ha den här styrkan. Helt klart att och de här striderna som fördes på slutet av 60-70-talet, vi fick in bra reformer. Några har ju på sin agenda hela tiden hur man ska kunna strita undan mattan för de här reformerna. Och de är värda att titta. Och det är ju sån här fighter som nu pappers av den 50-tal här i Kvarnsveden som är viktiga att uppnå en bra deal. Om man uppnår någonting som kan målas ut att här har vi gjort det gemensamt. Och Pappers är ju bra på det sättet att de är alla inom, de är innanför grindarna, har en avdelning, de har en stor organisationsgrad. De har bättre möjligheter än många, många andra. Men att det har blivit så på de här arbetsplatserna att de är inte anställda av samma företag, de som går på golvet. Och det är en utveckling som man helt klart har, man har medvetet bidragit till att den här styrkan försvinner. Men jag hoppas att vi inte behöver gå så långt att det blir så svårt och dåligt för medarbetarna så att de inser att det blir något drastiskt som de tar till innan man förstår. Men jag hoppas att det blir bra exempel som gör att man organiserar sig i, oavsett vilken bransch du tillhör, att det blir bra exempel som vi ska få. Jag hoppas att Kvarnsveden kommer bli en. Mm. Anders, har du någon kommentar? Kan Kvarnsveden bli en historisk vändpunkt när det gäller fackligt engagemang? Alltså att folk fattar vad facket är till för. För ibland kan man nästan få känslan med unga människor att de tror att, liksom, att vara fackansluten är någon sorts, liksom, att de är som att vara med i, ha en försäkring för sig själv. Ja, jag tror ju att det kan hända, men det är ju det vi jobbar på nu och försöker få till. Alltså vi vill ju få in, om nu Stora Enso inte vill fortsätta, så det finns andra som, alltså om du ska bygga en fabrik och tillverka massa och annat så här, så det kostar ju, vi pratar om många miljarder. Mm. Och i det här fallet, här finns det nu en modern anläggning som man kan trycka på knappen och få fram massa av flis. Och vi stödkör med flis till andra Stora Enso-bruk, Skoghall i Värmland och Fors här i Avesta, ute i Gävle har vi kört också. Alltså när de har haft problem. Och det är ju en jätteanläggning vi har egentligen. Vi hade ju tidigare på 4 maskiner 2013. Och då avslutade man tidningspappersproduktion. Sen 2017 lades ner en till maskin som var en mindre journalmaskin. För då satsade man på storleken. Alltså magasins 12 är en stor maskin. Men nu säger man att nej, nu ska det inte vara stora maskiner. Vi sa redan 2017 att ja, men den här maskinen vi har då, PM8, den skulle vara kvar och kunna tillverka mindre serier. Det är just in time med papper. Man har ju inga lager nu heller. Egentligen ska lagret ligga ute efter vägarna och åka. Så det är väldigt tajt med tid på det hela. Det har blivit så istället att det är så nätt så man hinner inte ens producera det för kunderna. Vi ska säga också, har vi kanske inte nämnt, att det är ju bruket i finska Veitsiluoto heter det, va? Som också Veitsiluoto. Veitsiluoto. Ja. Och där var det ännu fler som riskerade att bli arbetslösa. Det var ju 440 som man har varslat och där var det 670. Har ni kontakt med dem? Ja, vi har en del kontakt med dem. De är ju faktiskt, de har ju vi klara med sin, de har kvar en sågverksdel där. Mm.
Men det är lite märkligare det hela. Man tillverkar ju massa och finpapper där då. Men bara i samma område så bygger Metsä, som är en annan finsk koncern. De bygger en jättemassa fabrik där. Så att som kommer att tillverka så, ja, om det var 2 miljoner ton massa. Och här hade man då så man bygger en ny bredvid den gamla och så lägger de ner den. Konkurrent kan man säga. Så vissa kanske får jobb där då såklart, men den är ju, de räknar ju med att de ska ta råvara från, eller få råvaran från svenska sidan också. Man pratar ju om att bygga ut den järnvägslinjen där, som man var lite glada på svenska sidan att det blir en utbyggnad, men det är ju också att då kör man ju över den här, ja, råvaran som vi har här, den går ju över på finska sidan istället. Ja. Det är ju också, om man ska vara lite patriot så, ja, det blir lite annorlunda så. Men det är ju märkligt att man då bygger precis bredvid. Om man har tagit, och sen vet jag att man också, det finns andra koncerner som planerar att bygga på andra ställen i Finland också. Ja, i Ryssland också ska man bygga någon jättemassa bruk som är på gång. Det finns. Ja, det känns som sagt som en ytterst snäv logik. Ida, vad säger du? Du jobbar ju på Transportstyrelsen, så att jag menar, Borlänge har ju varit väldigt viktigt också när det gäller infrastrukturen som har kretsat då kring de här stora, alltså bruket och SSAB. Så vad händer där? Ja, men så är det ju. Jag jobbar ju på Transportstyrelsen med järnvägssäkerhet, och det är ju ingen slump att Transportstyrelsens järnvägsverksamhet finns i Borlänge, därför att alla de här järnvägstransporterna som behövs till industrierna här har ju gjort att det har vuxit upp väldigt mycket, ja, men verksamheter, arbetstillfällen, kompetens och så. Och det är klart att upprätthålla den verksamheten bygger ju på att det finns ett behov av de transporterna. Så är det ju. Birger, vi börjar närma oss slutet på detta otroligt intressanta samtal som vi hoppas, Birger, eller hur, att vi ska kunna ha fler sådana här samtal på bruksorter i Sverige. Men om du tänker på vad som vi har sagt här idag, eller vad Anders och Ida och du har sagt det. Vänsterpartiet har ju planer med en ny industripolitik. På vilket sätt skulle den kunna bidra i den här situationen? Ja, men jag ser ju det här som lite grann av sånt som är inte den enda exempel som kanske dyker upp nu i en omställning. Vi kommer att förändra svensk industri på många sätt. Och det var ingen nyhet eller överraskning det här med tidningspapper, att den blir mindre och mindre. Men däremot så finns det andra produkter som kommer från massaindustrin som lyfter det ju. Man vill komma bort från plast, och Anders tog ju exempel produkter som man utvecklade. Och det är sånt som kommer att behövas och är viktigt. Men att vi inte skulle ha ett samhälle som står upp och ser till att vad är vår roll i det hela? Vad är det vi ska se till att sen, om det, precis som Anders säger, om det inte är stor än, så men det är någon annan som kan för ett ort, en sån här bruksort som Kvarnsveden, man har haft ett bruk här i drygt 120 år och lojal arbetskraft, att de kan hålla på med någonting från den här fantastiska råvaran som finns runt omkring här, så att tillverka sånt som samhället kommer att efterfråga. Men då blir det att, vad är samhällets roll? Ja, man kanske ska se till att det finns en grön investeringsbank med 100 miljarder i potten där man kan låna pengar till låg ränta, lång avbetalningstid för att få igång den här omställningen som behövs. Och då tror jag att det skulle finnas lösningar för ett bruk som inte kan längre sälja den typen av produkter som de har tillverkat idag. Så det där, vad är samhällets roll? Och det håller vi på i Vänsterpartiet, och jag är övertygad om att vi kommer att ha bra förslag på de här knepiga frågorna som kommer inför framtiden, men de är viktiga. För Sverige är ett exportberoende land, och vi bygger mycket på vår välfärd av naturresurser, och att det finns olika syn på dem, men det är de som bär upp alla de här andra tjänsterna som man pratar om som finns, och man byter tjänster i Stockholm. Men de verkliga resurserna, de finns här ute i landet och i bruksorterna på landsbygden, och där måste samhället se till, vad är deras roll? Ska vi ha varsitt litet slutord? Anders, vad säger du? Om du fick önska någonting, vad är det som du skulle vilja komma fram i de här förhandlingarna till exempel?
Vad är det viktigaste? Ja, det viktigaste är ju då att försöka rädda så många jobb som möjligt. Alltså med en riktig verksamhet. Och vi har ju som sagt, vi har tillverkat produkter som man kan fortsätta att göra utan stora investeringar. Så det är ju det, alltså vi har ju hela från intag av stockarna till packningen. Och vi har ju kommunikationer. Det som är lite synd bara att det ska ju ner till Göteborg. Man har dåliga kommunikationer mot Gävlehållet. Så det är väl någonting, men det är ingenting man löser på något snabbt sätt. Men vi verkligen tror och hoppas att det finns intressenter som vill bedriva verksamhet. Sen kanske de inte får samma vinst som Stora Enso som räknar med. De tittar på kartong och massasidan och de tjänar jättemycket pengar. Och de tror att de ska tjäna på allting det hela. Men om det blir Grycksbo som hörde till Stora Enso förut. De blev sålda för även närmare 15 år sedan nu. Och de lever bra nu. Förra året var det bästa på, jag tror, 10-12 år i vinsthänseende. Trots att det var covid. Men de är finpapper som gör inte samma produkter som oss. Då. Men de lämnar Stora Enso och då levde de vidare. Så vi får se vad som händer. Men vi hoppas och tror att det blir en bra slutkläm på det här. Ida. Ja, vad var frågan igen? Frågan var bara lite sammanfattande så här. Om du har en önskan, vad är det viktigaste som du önskar skulle hända nu? Med Kvarnsved eller Borlänge? Jag hoppas ju att det kommer nya arbetstillfällen som kompenserar för de jobb som försvinner nu. Och jag hoppas ju framför allt att det blir en grön omställning som bidrar till att vi bättre klarar klimatfrågorna. Det är vad jag hoppas på. Absolut. Sista ordet till dig då, Birger. Nej, jag håller med att det är det som behövs, att den här omställningen, om vi inte gör den så kommer man absolut hängas utanför i den globala marknaden, det är jag övertygad om. Och om vi går först så tror jag att man har en fördel i det, och det visar ju de här och deras planer på fossilfritt stål. För jag tror inte att någon kund om 10 år kommer att vända i dörren för en affär om det visar sig att den är lite dyrare, men man kan visa på att slutprodukten har inga klimatavtryck. Och det är det som kommer att göra det som behövs även i de andra industrigrenarna som kommer bidra till den här gröna omställningen, så att vi får att vi går i bräschen. Vi vet ju att vi har ingen egen atmosfär runt Sverige och våra avtryck i den globala världen är små. Men om vi visar vägen så är jag övertygad att den kommer att ha betydelse. Den kommer att ha betydelse. Och med det säger vi stort tack till dig, Anders Pettersson, och Ida Friberg och Birger Lahti. Och alla ni som har tittat och lyssnat, vi lovar att vi kommer återvända till samtal och med bra politik när det gäller svenska bruksorter som verkligen har en framtid. Tack!